Kalkstensträning med Elinor. Gör ett varv eller bestäm en tid och gör så många varv som möjligt. Repetera varje övning 10 gånger och vila 1-2 minuter mellan varje varv. Börja med knäböj, sätt dig ner och res dig upp. Spänn rumpan när du kommer upp. Armhävning mot sten. Ställ dig närmare stenen om det blir för tungt. Luta överkroppen mot stenen och lyft benet rakt ut åt sidan. Byt ben. Sätt dig på stenen och gör dips. Nu tränar vi triceps, alltså muskeln på armens baksida. Prova att sträcka benen rakt ut så blir övningen lite tyngre. Viktigt att spänna magen på den här övningen. Luta dig mot stenen, håll kroppen rak och lyft växelvis knäna mot magen. Bra jobbat!